Välkommen till Godare. Mitt namn är Marquise Tinton och jag älskar att laga mat som får att vattnas i munnen. I den här serien ska jag ta med er på en smakresa där olika matkulturer får mötas på tallriken. Och idag ska jag laga en härlig grön shakshuka. Och hörni, för mig är kärleken alltid kryddan. Shakshuka är ju en supervanlig rätt i både Nordafrika och Mellanöstern, och den kommer egentligen från början från Tunisien. Det vanligaste i Mellanöstern och Nordafrika, det är att man gör en shakshuka med en tomatbas. Men idag ska jag göra en grön shakshuka, och i den kommer vi att ha purjolök, grönkål, ärtor, spenat, och vi kommer att smaka upp den med saffran, spiskummin, lite mald koriander och en kronärtskockspuré. Innan jag börjar hacka ner alla grönsaker så ska jag börja med att blötlägga saffranet. För att många kan uppleva att det ibland är svårt att få ut aromerna och smakerna från saffran. Så här gör jag. En mortel där vi går i med lite salt. Saffran. En nypa så. Så börjar vi med att mortla det här. Här vill man inte gå in med för lite saffran. Man vill verkligen känna saffran i den här grytan och låta den smaken få ta plats. När vi har mortlat ner vårt saffran tillsammans med saltet så går vi i med lite vatten. Så. Och så blandar vi runt det lite så att vi ser att saffranet löser upp sig. Och sen ställer vi den åt sidan. Nu ska vi börja med att hacka lök och purjolök. Så börjar med att bara skala löken. Man vill ju i en gryta känna grönsakerna. Man vill känna löken, purjolöken. Vi kommer ha grönkål, ärtor. Så hacka inte ner det för fint. Våga göra det grovt. Den här rätten äter jag väldigt mycket. Jag äter den oftast till en brunch eller frukost faktiskt. Jag har ju mina rötter i Marocko och har under hela min uppväxt så är det här liksom en lördagsrätt som min mamma alltid lagade till oss hemma. Till mig och mina 7 syskon. Shakshuka är ju en gryta. Och nu har jag hackat upp lök och purjolök som jag kommer gå i med. Och tillsammans med olja, lök och purjolök kommer vi också gå i med kryddorna. För det som är viktigt när man lagar grytor, det är att man fräser kryddorna i oljan. Då öppnas aromerna upp och smakerna kommer fram. Så att det är viktigt att tänka på att gå i med kryddorna innan man adderar vätska. Sen kommer vi gå i med det här saffranet som vi mortlade och löste upp i vatten tidigare. En annan sak som man ska tänka på när man lagar just grytor, det är att inte ha för lite lök. Lök släpper vätska och det gör att du inte behöver gå i med lika mycket vatten och kan bevara smakerna i både grönsakerna men också i de kryddor som du har gått i med. Medan det här står och fräser så ska jag förbereda grönkål, lite vitlök. Och jag älskar att hacka min vitlök, inte pressa. Jag tycker att smaken blir rundare och härligare. Och jag verkligen älskar färsk vitlök. Man känner hur härligt det börjar dofta från både saffran, spiskummin och koriander. Och nu hackar vi ner vitlöken lite grovt. Och så går vi ner med vitlöken. Vi rör runt lite och så låter vi det fortsätta fräsa medan vi hackar upp grönkålen.
Det vi har kvar att gå i med nu, det är lite harissa som är en chilipasta. Och gillar man inte för stark mat, för jag gillar egentligen inte jättestark mat, så ha inte i för mycket. Men om du gillar det så gå i med jättemycket. När jag lagar mat så tycker jag att det är viktigt att tänka på att man ska balansera upp smakerna. Och den gröna kålen har ju en bäska som blir härlig. Ärtorna, de är väldigt söta, så de är sötman i den här rätten. Vi har harissan som bidrar med det starka. Och sen har vi saffran, spiskummin. Men det är viktigt att tänka på att balansera upp alla smaker. Nu har vi snart gått i med de gröna ingredienserna. Vi har lite spenat kvar som jag ska hacka lite grovt. Och spenat är också sån här grönsak som blir väldigt liten när värmen kysser den. Nu går vi ner med spenaten som blir det sista gröna i den här grytan. Nu doftar det fantastiskt här i köket och titta vad härligt det ser ut i min gröna shakshuka. Saffran sitter, harissan har gått i, grönkålen har blivit kysst av värmen i stekpannan. Och nu ska jag gå i med lite kronärtskockspuré. Efter att grönsakerna fräst runt och vi har gått in med grönsaksfond och lite vatten och det har stått och puttrat i 10 minuter, då ska vi kläcka ägg direkt i den här grytan. Och sen ska det få stå och pochera. Så vad är då att pochera ägg? Jo, att pochera ägg, det är som att koka ett ägg utan skal. Man vill få den vitan hård, äggvitan hård, och sen så vill man att ägggulan ska vara lös och rinnig. Nu ska vi gå i med lite grönsaksfond och lite vatten och sen ska det här få stå och puttra i 10 minuter. Jag är ju inte så duktig på det här med mått och hur mycket och mängd av allting. Jag går väldigt mycket på känsla. Men för er där hemma så finns receptet självklart på godare.se. Under tiden som min gryta, min shakshuka, står och puttrar så ska jag hacka ner lite dill. Och vi ska alldeles strax gå ner med äggen. Jag älskar att laga mat med örter och mycket grönsaker. Men det är viktigt att se recept som en guide och inte ett måste. Så har du inte grönkål hemma, byt ut den mot mer spenat, en annan rödkål eller vitkål. Så våga byta ut och våga plocka bort. I den här shakshukan så använder jag mig av dill, trots att det är väldigt vanligt att använda sig av persilja och koriander när man gör en shakshuka. Men jag tycker det är härligt att plocka in lite av de svenska smakerna i rätter som kommer från andra delar av världen. Det doftar fantastiskt och jag är så sugen på att få äta det här nu. Men innan vi får hugga i så ska jag kläcka lite ägg i det här nu. Ett trix när man ska laga shakshuka och ska kläcka i äggen, det är att göra små hål. För att man vill ju att äggen ska få koka tillsammans med den här grytan och ta in de här smakerna som vi har gått in med. Och var inte stressade nu. Ta det lugnt och kläck äggen i en lugn takt. Ja, det första ägget kommer att tillagas snabbare än de andra, men det gör ingenting. Det doftar verkligen fantastiskt här i köket. Och så sista ägget. Nu lägger vi på locket och så väntar vi några minuter. Men nu får ni inte lämna grytan. Ni måste stå kvar så att inte äggen blir hårdkokta. Jag har ju ätit mycket shakshuka i mina dagar, men när jag åkte till Marrakesh första gången och klev upp och skulle äta hotellfrukosten och riktigt fick in den här
kornformade tagine-grytan och där de lyfter på locket och med nybakt bröd som i Marokko heter choubs. Och det är en av mina bästa shakshouka-upplevelser. Till den här rätten är det väldigt, väldigt gott att servera bröd. Bröd som man kan doppa i såsen, i ägget. Nu är min shakshouka färdig. Och vad har jag haft i den här? Jag har haft grönkål, gröna ärtor, lök, vitlök, purjolök, massa härliga kryddor som saffran, spiskummin och den härliga örten dill. Och kom ihåg att receptet hittar ni på godare.se. Nu ska jag käka lite. Smaklig måltid!